Vi ses ju inte så mycket längre. Du har ju, det var svårt att få hit dig. Var det då? Ja, det var det. Du har jättemycket, du har haft jättemycket att göra. Jo, men det har jag. Men det har ju du med. Alltså, nu börjar jag prata med nonna i morse, vår farmor. Och jag bara, hon bara, ni kommer aldrig hit. Och jag bara, men farmor, vi har knappt tid att träffa varandra. Men jag ska åka dit på torsdag. Så ska jag förhoppningsvis se till att du följer. Förhoppningsvis. Men alltså, vi hinner inte säga. Jag har precis spelat in en tredje sång av mitt program. Tack. Som heter... Nej, fy fan. Jag vet. Nu bara... Det heter Benjamin. Och jag intervjuar 2-3 gäster i mitt program. Alltså jag intervjuar inte. Vi hänger, vi lagar mat. Ja. Och jag bjuder in gäster som jag faktiskt känner och sådär. Nej, men för du, enda gången du blir tyst är när det är människor du inte har någon connection med. Typ om så här, en vanlig person som jobbar på ett vanligt jobb och har gått utbildning. Mm. Och då blir du bara så här... Ja, men, alltså, jag fejdar väl ut lite. Och det här är svårare när jag typ pratar med mina bästa vänner. Som vissa av dem inte alls håller på med musik eller tv eller sådär. Typ Björn, min bästa vän. Han vet ju att jag faktiskt så här, jag anstränger mig för att fråga frågor. Och så här, okej, men hur gick det? Och så frågar jag någon så här, men när du pluggar nu, så här, vad är det du behöver göra? Liksom, jo, men så här. Och sen så börjar han snacka och då börjar jag dagdrömma. Liksom, ja. Tänka på något annat. Men jag försöker ändå. Ja, och så försöker han berätta lite som ett barn. Typ, så här. Jag vet. Ja, men tänk att du har en legobit här. Då tänker jag att jag ska lägga en till legobit. Jag bara, ett. Alltså, vet, han bara, nej, inte riktigt. Men, alltså, så att det är lite, men ja. Men så där har jag alltid sagt till mina vänner typ, som jag verkligen vill ska tycka om dig. För att om man inte tycker om dig, då kan man typ inte vara vän med mig. Men det är ju så, för du är ju liksom min person. Alltså ja, så här... Jag älskar dig. Nej, men och då har jag alltid sagt att så här, om Benjamin inte känns intresserad så är det inte... Eller han är legit inte intresserad av dig, men... men jag bara tar det inte som något personligt, för han är bara inne i sin egna värld. Ja. Du har ju en värld. Ja, men jag har ju en värld som jag har varit i... Vad heter den nu igen? Alltså den har hetat allt ifrån Safane-världen till... Lars i världen. Men det här är typ ett så här... när jag var liten så dagdrömde jag jättemycket. Och jag gick in i karaktärer. Och jag levde lite som att jag var i en film. Alltså, det var ju mitt liv var en musikal när jag var liten. Det kan ha... Jag har liksom pratat med min psykolog om det här. Det kan ligga jättemycket i att det var inte alltid så här skitbra hemma. Så att det var lite kaos. Så att jag liksom hade väl det här. Och sen när jag väl gick till skolan så... hade jag inte vänner och det var svårt med lärare som inte förstod mig. Och som sagt, då försvann jag iväg i någon slags annan värld. Där allting bara var... Det var musikal och det var... Allt var glatt. Allt var glatt och jag kunde klä mig som alla mina stora idoler. Som, men kan inte du berätta vilka karaktärer det är? Jo, men det var ju... Jag gick ju som John Travolta och då både som Saturday Night Fever och Grease. Och då var det alltså legit kom till skolan med för korta skinnbrallor, för kort skinnjacka. Du haltade. Haltade. Som John Travolta och jag gick bakom på väg till skolan. Jag hade en rumphaka och målat svart hår. Ja, rumphaka hade han målat dit alltså. Ja. Och, kan du visa hur han gick? Nej, men fy fan vad han gick. Han gick ju typ... Alltså, så här gick Benjamin i skolan. Ja. Och jag kommer ihåg när vi stod i... Vi hade så här, när man står i matkön. Ja. Och så stod ju liksom de äldst först. Och sen så kom er lilla klick där. Ja. Och skulle gå bredvid. Och så kommer Benjamin som den lite onormala av alla. Och jag bara... Och det var liksom, för varje år var det en ny karaktär. Och sen nästa år så var det Vanheden och då kom du med käpp. Nej, Vanheden, då gick jag ju, då var det ju klacken där. Men sen käpp, det var ju, nu ska vi se, det var det typ när jag var Sherlock Holmes. Ja, men det konstigaste i handen. Ja, men det var ju, då sa mamma, nu räcker det. Ja. Men vad hette han nu igen? Men då var jag ju Dr. Evil från Austin Powers. Så då hade jag en sån här flintis mask som man skulle ha från Butty. Ja. Och så sa jag liksom... Och jag ville alltid liksom, jag gick all in och jag lärde mig allt. Så att, att ta in saker och lära sig saker har jag väldigt lätt för om jag tycker det är kul. Men hur tyckte du att omgivningen uppfattade dig? För att i skolan så var du ju, det var liksom, du hade en show varje dag för mattanterna. Mm. Och de stod där och Benjamin, han är så rolig. Och jag stod och bara, herregud, vad fan håller min bror på med? Det roliga är att, nej, jag har ju... Jag skäms för det idag måste jag säga. Ja, men vad fan, vi var ju små. Alltså för hur jag var, inte för han. Exakt, bra. Alltså jag skäms fortfarande. Tack. Nej, men jag tror att jag gick också i en skola som inte kanske var lämpad för mig.
Det var en skola på Östermalm där det var väldigt, man var tvungen att vara på ett visst sätt. Lärarna tyckte inte om att jag spelade teater på helgerna. Men mina vänner, eller ja, klasskamrater då, fick spela fotboll fram till typ 11:30 på kvällarna. Och det var liksom inget konstigt? Och det var inget konstigt. Men, och sen så, det var någon gång som jag då, jag kom till skolan, jag såg typ ut så här faktiskt. Alltså skjorta och glajer och kavaj. Men det var ingen som visste att jag faktiskt var Clark Kent. Och att under då så hade jag ju, jag var ju Superman, men det var ingen som visste. Så jag satt ju helt tyst under hela första tre lektionerna. Och sen så bara, ja, hörni, såg jag det 5 minuter kvar till rast, 5 minuter kvar. Och sen liksom så bara hörde jag liksom, och sen bara, bumperabba, och så bara, precis ska jag bara dra med kläderna och ha Superman-dräkten under och bara, fum, och bara dras av en lärare som bara, fum, släpar in mig. Jag bara, va? Och hon bara, in och ta på dig kläder nu på en gång, fattar du det? Och jag bara, men jag är ju Superman, upp! Och då började jag liksom... Ja, tack. Varför gjorde den läraren så? Jag får panik. Jag vet inte. Men då, bara för att ni ska fatta att skolan kanske inte... Vi tänkte inte likadant. Då började jag grina och saknade, ville hem till mamma för att jag blev så ledsen. Och det slutade med att jag fick som straff att inte följa med på någon sån där utflykt på torsdagen. Utan då fick jag sitta med klassen under mig och typ skämmas. Men kommer du ihåg, för mamma berättade för mig för några veckor sedan när vi pratade om det, för det är ju det enda vi gör i vår familj att prata om Benjamin. Vilket är det roligaste jag vet. Det finns ingenting som jag tycker är roligare än att prata om Benjamin. Nej, det är det faktiskt. Alltså du är verkligen mitt... Jag vet. Nästa samtal sen. Ja, men du är det. Men i alla fall så pratade vi om det här att du var liksom mobbad och lite utstött. Och så kom ihåg att mamma berättade att hon frågade dig, men Benjamin... Tycker att det är jobbigt liksom att du är ensam och att folk inte förstår det? Du hade bara, nej men det är ingen fara mamma, det kommer sen, de har bara inte fattat det. Ja. Alltså, ja. Det var så fint för du liksom förstod redan då typ att så här, jag är mig själv men de kommer komma dit en dag när allt det coola inte spelar någon roll. Ja, alltså lite så. Jag har väl alltid vetat att folk kommer förstå vem jag är. Och sen när man väl kom till teatern så var det, då var alla var bara glada. Och framförallt som du har pratat mycket om när vi hängde hos morsan på liksom backstage där. Det var ju också ett sätt att kunna bara så här, sitta i en salong och se hur en hel värld bara blir. Att sagorna växte. Ja, lite så. Och att liksom, det sitter en dirigent och spelar musik med en hel orkester. Alltså det är ju, vi är ju bortskämda med det. Ja. Att få kultur konstant in i våra ansikten. Vilket också är i vår familj, vi är väldigt svåra att imponera på när det kommer till, alltså jag kan spela något för Bianca och hon bara, nej jag får inte gå så ut. Okay. Och då måste jag liksom göra om hela jävla låten för att, och alla i studion bara, men den här är ju svinbra. Nej, syrran fick inte gå så ut. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här så kommer ni in till Discovery Plus där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter, vad vet jag, in och titta.